Hållbarhet pratas det mycket om idag. Arver tänker inte hållbarhet. Arver tänker superhållbarhet. Därför har Arver bland annat solpaneler. Solpanelerna ger kraft till verkstäderna, men gör också alla superhjältar superladdade med positiv energi så att Arver kan säga ja till sina kunder. Dessutom har Arver ett internt reningsverk med slutet vattensystem och renar sitt eget vatten. Arver ser till att både medarbetare och kunder känner sig super. Det ger hållbar arbetsmiljö och nära relationer. Så gör som Arver. Tänk inte hållbarhet. Tänk superhållbarhet.